Tja! Tja, läget! Jo, det är bra med mig också. Nu har jag precis varit och skaffat ett tillstånd för att göra en lång vandring. Annapurna Circle ska jag faktiskt göra om några dagar. Här får man söka och betala 3000 nepaliska pengar. Sen fick man ta en fotokopp. Man var tvungen att ta foton här också. Kostar 400. Så 3-4. Det kostar tillståndet kan man säga. Men det är inte det denna videon ska handla om. För jag har tagit några slappa dagar här i Pokhara innan jag drar iväg på hike. Så jag skulle väl kanske visa er kanske lite vad man gör innan man går på hike i Nepal. Så häng med på några dagar eller två dagar innan den stora hiken börjar. Och hiken kommer kanske ta en vecka, 10 dagar. Det finns ingen mobiltäckning, knappt internet, knappt el. Det kommer bli väldigt härligt att vara off-grid. Men här i alla fall, om ni är här i Pokhara och ska söka tillstånd, så letar ni efter något som heter Immigration Office, Enter Permit Counter. Så kommer ni där, vi bara googla. Det var väldigt enkelt. Jag trodde att man skulle behöva en guide, men jag ska inte gå med guide, jag ska gå själv. Men det blir nästa video. Den här videon blir lite inblickar från Pokhara. Vad man gör i Pokhara. Så häng med! Yes! So, beer training! Yeah! Thank you! Welcome! Ja, dags att göra sig fin här lite.
ny människa. Ska vi se hur mycket vi gick på. Det började med en skäggfixning, trimning, massage. Ja, massage. Jag gick med på en del. Vi får se vad han säger här. Och sen får han se. Så, haircut. Yeah. Beard setting. Yeah. Same facial. Yeah. And massage. Yeah, yeah. So, helping it is. You have little tips, no problem. Yeah. Thank you. Yeah. Okay? Yes, okay. Thank you, sir. Yeah, thank okay, you. Namaste. Thank you for coming. Thank you for business. Yes, yeah. Sir. This remind me. Oh, you see. Yeah. Oh, yeah. Thank you. Bye-bye. Bye. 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 Namaste. Namaste. See you soon. See you. Have a good day. Good luck. You too. And see you again. Yeah. Yes, yeah. You see. Thank you. Bye-bye. Ja, ny människa. Det blev ju lite mer än vad jag hade tänkt mig, men tror jag gick på. Ja, vi gick nog på att se här. Måste kolla på. Måste kolla på appen där. Det här gick på mycket mer. Det är ju ändå en billigare än Sverigepriser. Ska vi kolla här. Ja. Det gick på 300 kronor. Och då fick jag skäggtrimning, klippning, massage. Jag tror det var där inne typ i två timmar eller något, tror jag. Känns som. Han bara fortsätter. Så 300 spänn fick jag på. 300 kronor alltså. Men det var det värt. En ny människa, som han sa. Men den här videon blev ju ganska lång med klippning och allt. Så jag tänkte faktiskt avsluta videon här. Och nästa gång vi ses, så ses vi fortfarande på Kara. Men då ska jag hoppa inför tracken och kanske se vad man kan göra annars. Så vi ses nästa gång. Ha det bra till dess och ja, det blir ganska bra det här också. Mycket klippning nu. Och så länge sedan jag klippte mig. Men vi ses.